Och frågan som vi ska besvara på Menti är, vad tar du med dig härifrån hem till din verksamhet? Och det kan man ju göra som en slags löfte till sig själv. Men jag tror att man också kan se det här som en utmaning om man kanske kan ge någon litet ryck, en sån där nudge som det talas om så mycket. En petning på sina kollegor här. Börja bygga, ja. Kort ska sagt ja eller hur, de ska vi se allihop. Det är inte mer än 85 stycken, det kommer vi att klara av första gången man blir förkyld. Just det, samarbete, delaktighet, inspiration. Ett antal webbar och YouTube-kanaler. Nu vet jag inte, kan jag scrolla? Kan vi scrolla? Scrolla. Jaha, nu förstår jag. Den där skärmen är den där skärmen. Okej, nu hade jag kunnat göra det. Nästa gång kan jag göra det själv. Våga testa. Bara skaffa ett gäng supportrar och partners och köra. Ja, det tycker jag är härligt. Internet som hot, möjligen. Futurist. Ja, gräv där ni står. Aktuell forskning. Testa, ge det tid. Det tycker jag är ett väldigt, väldigt bra försök. Och det inte behöver vara färdigt från början. Digital detox tänkte jag på, att man kan och mobiltelefonsspa, så börjar man tänka på alla de där äckliga bakterierna som man har i ansiktet hela tiden. Massor av inspiration, många idéer som jag kan testa och genomföra direkt. Det är bara åk. Vad härligt. Hörrni, tack så extremt mycket för ert fokus hela den här dagen. Jag har en sista tjänst att be om, den är av extremt konkret natur. Och det är att när ni lämnar rummet, om ni inte går ner för trapporna ner i utställningshallen där vi har gått av hela dagen, så blir det lättare för utställarna som har börjat packa ihop. Utan ni liksom går dit ut mot rulltrapporna istället, så kommer ni ut den vägen. Internetdagarna kommer ju att återkomma, det är tveklöst. Vi ses ju förstås där, tills dess kommer vi att ses online och på andra ställen, till exempel alla de här mötesplatserna som vi ska utveckla tillsammans nu. Tack för idag!